Hallå Europa och välkommen till en ny Let's Play. Den här Let's Playen har jag sett fram emot väldigt länge att få göra. Och ni kan undra säkert vad detta är för spel. Vissa av er kanske vet vad detta är för spel. Och det är rymden i alla fall. Och Metroid Zero Mission på Game Boy Advance är det. Jag kan inte säga alltså hur mycket jag har längtat efter det, att få göra den här. Jag tycker detta är ett av mina topp 3 favoritspel of all time. För er som vet om så är detta en remake på ettan som släpptes på Nintendo för många, många, många år sedan. 80-någonting, jag vet inte. 80-någonting. Ja, jag tycker remaken är så mycket bättre för att många anledningar. Vi kommer köra på Easy faktiskt för att jag inte ska skämma ut mig totalt på YouTube. Vilket jag har gjort allt för många gånger. Plant Seeds, I call this place home once in peaceful times, long before evil haunted the caverns below. Now I shall finally tell the tale of my first battle here. My so-called Zero Mission, Samus Aran. Och då undrar ni liksom, ja, hur kan man liksom gilla remaken för originalet? Jag menar, kolla på detta, det ser ju så snyggt ut, så det är inte sant. Så här ska vi först, vi ska ta den första upgraden i spelet, vilket är Morph Ball. Och vad den gör, det är att vi kan faktiskt rulla som bollar. Förut kunde vi bara gå ner på knä, det kunde man inte göra i originalet, utan då bara liksom rullar man som en boll. Men vi gör som en boll så här, så vi kan rulla under, för vi kan inte komma över annars. Wow, de här vet jag inte faktiskt vad de heter, de här fina. Så att jag är väldigt dålig på många namn i fienderna, alltså på fiender i spelet och sånt där. Där nere kan vi inte komma än. Vi behöver en power-up som vi ska hämta om en liten stund typ. Här ska vi komma under. Sen är det så här. Jag har klarat ett spel några gånger. Men bara för att jag har klarat detta några gånger så betyder inte det att det kommer gå helt så här spikrakt framåt. Jag kommer säkert gå till ställen som inte man behöver gå till. Bara för att jag är lite osäker på vissa ställen och sånt där. Men det man skulle göra först då är så ni kanske att man ska ner i den här showzon där. De heter showzon typ eller sådär. För att vi ska liksom få reda på vart nästa ställe är. Också någonting som inte visas i originalspelet. Det finns inte ens en karta i originalet. Så att därför är detta spelet lite mer nybörjarvänligt och sånt där. Tycker jag. Så vi ska ta oss upp alltså. Ni ser den där blinkande punkten där uppe. Vi ska ta oss dit. För där finns vår nästa power-up. Eller upgrade. Jag vet inte vad man ska säga. Om man ska säga upgrade eller en power-up faktiskt. Power-up, då tänker jag lite på Super Mario överhuvudtaget. Så att jag vet inte riktigt om det är så smart. De där som svävar lite lätt så kan vi inte döda än. Kommer kunna göra det. Här kan man gå ner utan den här power-upen, upgraden, menar jag. Men vi ska fortsätta och ta den i alla fall. Ta oss igenom här. Nej, jo, vänta, jag tänkte fel. Jag tänkte på originalet först, men... här. Long beam. Ni såg kanske att vi sköt ganska så... inte så långt, liksom... Vi hade ingen long distance på vårt skott. Nu kan vi skjuta ganska så långt. Här kan man böja sig ner för att få påfyllt med livet. Jag vet inte riktigt om man kan få påfyllt med missiler och sånt. Det kommer jag inte på just nu. Men... ska vi se vad vi ska säga mer om spelet. Jag vet inte hur många Metroid-spel jag kommer att spela. En tanke är att jag ska kunna lära mig Super Metroid tillräckligt mycket för att jag ska kunna Let's Playa det någon gång. Det är också ett väldigt bra Metroid-spel, även om jag tycker detta är lite bättre.
ska jag väl vara ärlig och säga. Här måste man gå hit för att typ trigga en sak som ska hända i spelet snart. Men det är alltså, vad den här grejen gör, det är att den visar två, alltså statyer av två bossar som finns i spelet. Och de ska typ öppna sina munnar, och det gör de när man har besegrat dem. Så det är det vi ska göra i början av spelet här nu. Precis som i originalet. Den där, den kommer inte ner tydligen om inte man går till de där statyerna. Så att, kan vi, vet du, få vårt nästa mål här nu, var vi ska gå. Och vi ska ner, eller ja, typ dit. Så vad vi ska hämta nu är våra missiler ska vi hämta först. Oj, slarv. Ska vi se. Ja, precis, det är dit vi ska, ja. Aj. Så ska vi här. Här kan man komma ner om man gör så, alltså skjuter sig neråt. Så därför betyder det att man behöver egentligen inte den här långbeamen. Det finns många speedrunners som kör utan långbeamen. Så att, ja. Vi ska längst ner av hela detta för att hämta våra missiler som finns där. Missiltank. Och nu kommer det som en liten miniboss typ. Och klarar vi minibossen så får vi en till upgrade. Mycket upgrades så här i början. Den här är det då alltså. Man ska skjuta tre missiler i ögat när det öppnas alltså. Aj men, åh vad nära. Det var inte så smart av oss. Vi besegrar inte honom, men vi kommer att stöta på honom längre fram i spelet, spelets gång. Vi drar upp oss. Vi drar uppåt menar jag. För nu ska vi hämta nästa upgrade då. Av spelet, och det är bomberna tänkte att vi skulle hämta då ju. Eftersom vi misslyckades med att totalt att hämta charge beam då nu, eftersom vi misslyckades döda den här bossen. Men det, jag har gjort det förut, jag har misslyckats med den där innan. Den är egentligen inte svår så, men bara att det gäller att man kan sikta och på viss liksom en missil så öppnas de dörrarna. Så att ja, jag är lite hungrig också kan jag säga. Jag har varit nyss inne i stan och pratat med, om praktik och sånt där typ. Så ja, nej, vänta lite nu. Vi ska inte hämta. Jo, det ska vi just det. Jag tänkte fel. Vi ska bara ta den här lilla missiluppgraderingen där som vi kan ta. Så. Så här får vi fem missiler till. Så att det liksom varje gång vi hittar sån missiltank så fylls det på med fem då. Alltså maxantalet missiler fylls på med fem varje gång man hittar en sån här. Så vi kan se om vi kan skjuta ner den här. Ja, det gick ju bra. Men det är lugnt. Det är lugnt. Ja, det där var inte så bra. Vi försöker. Men, nej. Skärpning. Spelet vill inte samarbeta med mig just nu. Upp och hoppa och stanna kvar. Måste jag tänkte ju skjuta den där. Jag har faktiskt inte detta spelet originalet. Utan första gången jag spelade detta var på emulator. Jag blev liksom sugen på att testa det här spelet. Jag ska se om jag kan. Nej, det går inte. Jag får väl ta den vanliga vägen. Jag tänkte på om man kunde walljumpa upp dit. Också en grej man kan göra i spelet, men som inte jag har gjort än. Men kommer definitivt att visa det. Jo, jag såg det när en gammal, han är inte så gammal. Ja, här till exempel. Här kan vi inte göra någonting för att vi har inga missiler.
Men vi kommer att stöta på honom igen. Jag tror man stöter på honom ända tills man har faktiskt dödat honom en gång. Jag tror man kan faktiskt göra så här, att man skjuter de där typ taggarna. Ja, där. Oj. Ja, ni ser, nu stack han igen där. Och vi får stötta på honom fler gånger sen, vilket vi kommer göra. Just det, en annan Let's Player som, ja, inte Let's Player precis jättelänge. Swedish Retro Gaming. När han streamade Metroid Zero Mission en gång. Blev lite intresserad av spelet och testade det och ja, älskade det. Så att, ja. Då ska vi se, vi ska uppåt till nästa dörr här. Den dörren vet jag inte. Ja, det är Map Room är det. Och det kan ju också vara bra för de som ja, behöver det. De visar liksom alla vägar som finns att ta i spelet och sånt där. Brinstar Map Data Acquired. Så detta är Brinstar då, alltså första stället man är i. Ska se nu. Det var till... Ja, vänster. Vi kan savea kanske. Jag kommer ändå ta save states förresten kan jag säga. Innan... så här inför varje klipp och sånt där. Jag kommer fortsätta bara spela in ett klipp om dagen dock. För att jag tycker att det blir lättast så... lättast att liksom kommentera och sånt där. På varje klipp. Det är typ så här jättejobbigt att spela in flera timmar nästan och ha någonting att säga varenda gång känns det. Så att så är det. Här får vi nästa upgrade i spelet och det är bomberna. Bomberna gör man ju då i Morph Ball så att man så kan fylla på missilerna. Ja, det är missilerna som fyller på också och livet då. Ja just det, jag fick en energitank, det såg ni kanske inte. Men ja, energitanke är liksom fyller på livet mer. Med typ 99 HP mer. Mera missiler kan vara bra. Nu ska vi se här. Vart kan tänkas vi ska tillbaka nu eller? Alltså väldigt hungrig nu så jag kan knappt tänka på vad jag gör eller inte. Annars idag så ska jag nog inte göra så värst mycket. Det var ju retrospelsmässan nu i helgen. Ska väl kanske bara ta det lugnt. Sätta mig och kanske spela någonting. Ja. Ska vi se. Ja just det. Vi går tillbaka. Den kan skjuta sönder så att vi inte blir störda när vi hoppar och allting. Ja, skit i den. Så är det. Detta spelet är grymt är det. Det är helt klart värt att spela om inte ni har spelat det förut. Så är det. Där ska vi, har vi någon. För det är också, jag kan säga att exakt som originalet är det inte. De har lagt till en liten grej i slutet som jag kommer att visa er också. Så nästa grej är att vi ska ner till Norfair som är nästa ställe också då. Så det är mycket så här fram och tillbaka vi kommer springa liksom. Vi kommer inte liksom bara, det kommer inte vara så att vi aldrig mer kommer tillbaka till detta stället eller så. Men jag tror att vi gör så här, att vi avslutar avsnittet här, så ni får ha det jättebra, så syns vi imorgon igen för mera Metroid Zero Mission. Ha det jättebra, hej då!